Hejsan, nu ska jag visa när jag öppnar min septemberglössbox, för jag kom precis hem från skolan och då låg denna i brevlådan, så nu ska vi öppna den. Okej, vi försöker igen. Yay! Om ni undrar om det är någon annan som skrattar så är det två kompisar här, så... Fan vad creepy glossy med! Oh my god, det är typ... temat är beauty that matters. Boxen har en grisrosa färg, like usual, usual. Ja, yeah, whatever. Men lådan ser ut så här. Och nu ska jag öppna den. Oh, jag är jättenervös. Jag vet inte varför. Jag vill inte kolla på lappen, jag vill kolla på produkterna. Så lappen, ni får se den, men jag slänger den här. Oj, vad mycket grejer här var! Oj. Här, detta är det första jag ser. Här står den. Detta var Amanda. Haldedorch. Den ser jag inte. Detta här då, vi tar detta istället. Vad är detta? Detta är typ något puder, ser det ut som. Den är typ öppnad. Okej, okay. Nu ska jag börja på riktigt här, känner jag. Bella Pierre Cosmetics Mineral Shimmer Powder. Vackert skimmande mineralpuder som är långvarande, skonsamt med huden. Mix i din dagkräm eller läppbalsam för extra skimmer. Använd även som highlighter. Åh, jag vill ha en highlighter. Det här är svinbra. Originalprodukten är 2,35 gram och det kostar 139 kronor. Den här är 2,35 gram. Så detta är originalprodukten. Alltså, den här kostade lika mycket som hela boxen, så det är ju svinbra. Sen här så har jag en Veleda Millet Noise Drying Shampoo. Ekologiskt shampoo med macadamia nötolja, extrakt från hirskal och salvia som rengör hår och hårbotten samtidigt som den vårdar på djupet. Hjälper även till att bevara håret spänst. Originalprodukten är 190 ml och kostar 129 kronor. Den här är bara 18 ml, så denna räcker kanske typ så här två gånger. Men detta ska bli jätteintressant att testa i alla fall, så ja. Denna här är från Balance Me. Och det är en Shine Untinted Lip Salve. Super Soft Beige. Jag tror det är färgen med Super Soft Beige. Men kolla, det ser ut som den är använd. Men i alla fall, nu ska jag läsa om den. Med 100% naturliga ingredienser får dina läppar en fin hint av färg samtidigt som bevaras av bland annat kakao, mango och kokossmör. Med en fräsch doft av rena essentiella oljor. Originalprodukten är 10 ml, det är detta, och den kostar 129 kronor. Okej. Okay. Så, nu har jag kollat var den var, och det är en Lokind Almond Shower Oil. Härlig och mjukt skummande duscholja som är rik på mandelolja från Provence. Rengör din hud ordentligt och efterlämnar den återfuktad med satinliknande mjukhet och lyster. Originalprodukten är 250 ml och kostar 190 kronor. Den här är bara 35 ml. Så att, men jag har aldrig använt en duscholja, jag har bara använt så här duschgelé. Så detta här ska bli spännande att testa. Näst sista grejen, tror jag. Nej, jag vet inte. Det här är ett Trind Nail Balsam. Problemet torra naglar. Detta naglaxbalsam från Trind hjälper till att återskapa fuktigheten i nageln och hjälper den att inte torka ut. Applicera på ren nagel utan naglack. Originalprodukten är 9 ml. Och det står att detta är ett sample, så jag vet inte hur stor den är, men... Och originalprodukten kostar 119 kronor. Men detta här är typ så här 4 ml kanske. Men det ska bli spännande att testa nagelbalsam. För att liksom, jag målar mina naglar hela tiden och då skadas ju naglarna. Så det här ska bli jättespännande att testa. Sen så fick man en extra. Och det var Film to Home. Så fick man två filmer. Se de senaste filmerna i den bästa kvaliteten utan bindningstid i din dator, iPad, smart-tv, mobil eller via IPTV. Vi bjuder dig på två av höstens bästa storfilmer. Trevlig
filmkväll. Originalprodukten, eller så, originalgrejen kostar 39 kronor för en film och jag fick två filmer. Och jag fick filmen The Great Gatsby och filmen Ego. Sen här så fick man någon sån här glossy box grej. Jag tror man ska sova med denna. Jag har ingen aning. Och här står ingen förklaring på denna grejen heller. Vad är detta? Den är jättekall. Jag tror, alltså den säger formen som att man ska ha den så här. Men jag tror man ska ha den när man sover för typ kyla ögonen. Sen så fick jag tre sån här papper. Här så står det att man fick en gåva. Du får vår storsäljande handkräm, Cheva to handcream, mot uppvisande av någon. Alltså om man visar denna lappen i där de säljer det. Eller om man skriver in en kod på internet. Och det ska jag nu göra faktiskt, för en gratis handkräm tackar man inte ner till. Sen här så är den här trindgrejen. Och där bara förklarar de vad det är typ. Och sen här är den välda grejen och typ där förklarar de bara lite om det. Jag är faktiskt helt okej nu med den här glossyboxen. Om ni vill att jag ska göra en review på någon av produkterna, bara kommentera. Men jag hoppas vi ses snart. Hejdå!